tanken var ju god givetvis, men blev ju lite ankdam och dra igång ett sånt projekt i Sverige kanske på något vis. Välgörenhetstankarna från artisterna var inte så stora, kan jag säga. Utan det viktigaste var vem som hördes mest. Klart, alla var ju alfahannar där i studion och ville sprätta med hängslarna givetvis och visa vem som var bäst sångare. Då. Många som stirrade snett på varandra där, kan jag säga. Tanken var att låta då Joey Tempest skriva låten, ha Kim Marcello som producent och samtliga hårdrockare i hela Sverige skulle delta då, både som musiker och i kören där. Allt funkade väl så långt att Joey Tempest skrev en jävligt bra powerballad. Det här är bättre alltså. Men sen så skulle det ju då den här kören då, All-Star-kören, det var verkligen en All-Star. Det var någon tid som var bestämd där på Soundtrade-studion och kommer dit. Och det var väl säkert 300 personer och bara, du vet, den så kallade svenska hårdrock-eliten då liksom. Vi tyckte ju var världens häftigaste grej. Jag menar, Europe var med, Treat, Tommy Nilsson. Liksom, det var ju rockeliten så, och så fick liksom Aphrodite vara med. Så det kändes ju verkligen stort liksom, för oss. Och så spelades den här kören in. Va? Och jag snackade med Key efteråt och han sa det att det lät så jävla illa så det gick inte att använda någon.